Ja, får se om det tar sig. Bensin och oljan. Ja visst, motorn ligger på henne på bänken. På min mobila svetsstation. Ja, det är vi ju ser då, för jag skulle luska vad som hade hänt, men allt ser bra ut. Det är ju fräscht. Någon liten rispa här bara, men vad ska det göra? Jag har inte mätt något kolvspel eller något sånt där, men tänk att det var inte så noga. Så nu när jag ändå är i sedan så tänker jag att jag är sugen på att fixa all jävla elsystem. Men jag har beställt en ny sån här. Controller heter det, tror jag. Om man kollar på Motor of Swedens hemsida. För den har sett lite lur ut. Så jag beställde en ny sån. Och då hoppas jag att det blir ordning på elsystemet. Eller ja, blinkers och allt det här. Den här ämnen dummer sig ju som vanligt. Men det ska nog gå att få ordning på den också. Jag skulle få en ny på garanti, men jag orkar knappt åka in med den. Till de där jävla stöllerna som jag köpte. Och här har jag rivit isär. Tänkte jag skulle tjuvdrimma lite. Och en annan är ju van med att hålla på med Volvo-motorer så. B230 och 530 topper och sånt där. Så jag tänkte ju att den här borde ju funka. Men det är ju pyttesmå grejer. Det är så smått och lite smått och sött, vet du. Så. Det är ju nästan lite gulligt. Och här ska vi se. Här ska ni få se. Vad som någon jävla utåtbuktning på den här. Där! Är det en utåtbuktning? Så jag vet då fan vad som har hänt där, alltså. Så jag lär slipa om det här då. Jag lyckas ju få ur ventilen utan båge, men det var trixigt. Fick lov att köra med en sån här. Och sen trycka ner. Och dona. Det var trixigt, men jag har inte fått ur den här än, för han sitter fast i knastrarna. Ja, den jäveln. Så jag ska, ja, jag vet inte, jag ska försöka att, ska jag ge mig på honom en gång till, och funkar det inte då så blir jag förbannad, så då kommer han och ge sig. Den där rackaren. Jag hade ju tänkt att jag skulle ha köpt dubbla ventilfjädret igen. Men vad såg jag? Det satt ju redan där i, så det var ju perfekt. Så då är det bara att ändra lite vinklar. Porta lite. Plana lite kanske. Jag har inte bestämt mig än. Det är ju relativt fina kanaler så här. Om man kollar liksom. Så. Men här lär det ta oss lite. Det lär ta oss lite så att det. Och sen avgasporten. Där är det nog skit, ser du. Jävlar i mig. Ja, vad fan är det där? Jag är framme med petnageln.
Försvann det? Vad var det där? Är det det som har ställt till det? Som har gjort att det har blivit en krat? Ja, det vet jag fan, det får jag undersöka sen. Men det syns ju att det är ju slipes in och donas. Det är bra sotigt i det. Så jag ska polera avgas och gör lite större hål så här. Sen fräsa lite för, vad heter det? Andra vinklar här. Jävlar vad sot det är. Fan, ett helt lager. Och ändra lite så. Ska jag porta insug med, men det ser man ju knappt hur det ser ut. Så. Ja, ja. Bästa. Ska nog gå och skramla lite liv igen. Men det var små söta grejer det här. Titta den här till exempel. Inte stora grejerna. Så det är lite roligt. Roligt att mäcka med något nytt som man inte har gjort innan. Ja, visst. Men som sagt, jag är sugen på det, men det är ett jävla projekt. Ah, ja. Tack för att ni har kikat. Ha det bra. Hej.